Och så är vi mitt ibland Moraklacken här. Och vi kan se, jag känner på stämningen. Sten Nilsson kommer starta snart. Hur känns det, Mora? Mora, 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 Mora. Och alla här hejar alltså på Stina Nilsson som kommer gå i vilket hit då? Vilket hit? Då kör vi. Syster till Stina som just tog ett silver i Sverige. Berätta hur du känner just nu. Nej, alltså jag är ganska tom är jag faktiskt, helt ärligt. Man har liksom gått, eller inte väntat på den här dagen, men alltså det, ja. Nej, men det är skitkul. Ja. Nej, men gud, man blir så spänd och liksom man vill ändra liksom att hon ska vara nöjd och att hon ska liksom, ja. Så att, nej, men det är jättekul. Är det här värsta du varit med om i idrottsväg? Ja, det toppar nog ganska bra i alla fall. Nej, gud, jag är helt tom. Ja, vad vill du säga till Stina, om du skulle få prata med henne nu? Vad vill du komma alltså, säga till henne? Jag skulle nog inte säga så mycket. Jag skulle nog bara krama om henne, tror jag. Ja, men ingen skulle säga någonting om hur duktig hon är eller någonting. Nej, alltså nej. Bara ge en stor, fet kram. Ja, en stor, fet kram, tror jag. Det räcker. Det räcker. Ja. Bra stämning här bland kanadensarna. Alex Harvey, 2 idag. Say something to Alex. Yeah, good job, Alex! Woo! Yeah, Alex, you kicked ass out there! Woo! Congratulations, Alex! You're my hero, I love you. Yeah, well done. I'm impressed. C'est bon, Alex! Nice! Yeah, Quebec! C'est bon, Quebec!